kära vänner, vad roligt att se att det är så många som har kommit till Filmkollo 2016. Mitt namn är Rutger, jag kommer vara er ledare den här veckan. När vi ska skapa film, vara kreativa och ha roligt tillsammans. Jag ser att du redan har roligt och det glädjer mig, ska du veta. Jag tycker vi kör igång direkt. Jag har förberett här ute, så följ mig. Vad har du på dig? Du är ful. Ingen vill ha det. Glasögon och... Varsin. Vad gjorde du igår? Jag hörde några konstiga ljud inne i vårt rum. Och uppifrån också. Och sen så... Jag vet inte, jag såg någon i garderoben. Kan vi inte gå upp och kolla om vi kan se någonting där uppe då? Jo visst.